Välkomna till Se människan-scenen. Det existentiella rummet är rubriken för det samtal som vi ska vara med om nu. Det är Lars Björklund och Kerstin Dillmar som talar med Britta Hell som är journalist på Svenska kyrkans tidning om boken Rum för livet. Varsågoda. Tack så mycket och välkommen Lars Björklund, Kerstin Dillmar som har kommit ut med den här boken i år. Rum för livet, att hitta språk för verkligheten kallar ni den här boken för. Och när jag först hörde talas om den så var det just med den här frågan, den här retoriska frågan som ni ställer. Hur kommer det sig att man kan känna sig besviken på livet trots att ingen av oss har fått några löften om vad det skulle innehålla? Jag tyckte det var så, ja, både rolig och utmanande fråga. Jag skulle vilja börja i den änden. Vad tänker ni själva kring det här? Varför kan man känna på det här sättet? Varför är jag besviken? Kerstin. Ja, men man kan tänka på flera sätt. Möjligen är det så att vi behöver liksom föreställningar för att vi ska kunna navigera framåt. Och att vi naturligtvis har behov och längtan och önskningar som vi kanske inte riktigt vet om att vi har. Eller vi märker att vi har haft det därför att vi får den här känslan av att... Vänta nu, det var väl inte så här det skulle bli? Eller det här känns ju helt fel. Och först då kanske vi får syn på att vi ville nog något annat eller hade behövt något annat. Är det här en fråga för medelålders, Lars? Kan du upprepa? Så. Är det här en fråga som man typiskt ställer sig i medelåldern eller när man är äldre? Alltså, vi refererar mycket till den erfarenhet vi gör som själavårdare. Och då är det, känner jag att den ställs också av yngre människor. Jag kan bara minnas inom den senaste månaden så kommer en ung människa med samma fråga. Att var det så här jag ville att det skulle bli? Så den tycks komma tidigt. Men den är ju vanligare sen efterhand när vi ser hur livet blev. Och er poäng är då att när man har de här frågorna om... Det handlar inte om psykisk ohälsa, utan det handlar om ett existentiellt skav, kallar ni det för. Kan du utveckla lite, vad menar ni med existentiellt skav? Det är intressant när vi börjar skriva att den här diskussionen om den psykiska ohälsan har bara ökat och ökat. Och det är nästan dagligen artiklar om det. Och så känner vi att vi möter ett annat problem och det är, måste vi hitta ett namn på. Och då behövde vi ett namn på det. En form av nästan frisk reaktion på att livet skaver. Det känns inte helt okej. Jag måste ändra på något. Jag måste få utvecklas eller växa. Jag måste röra mig från den här platsen till en annan. Men jag är orolig, rädd, bekymrad. Och då tror jag att det är viktigt att göra den skillnaden. För det ena behöver behandling och vård och det andra behöver, tror jag, rum, samtal och gestaltning. Jag ska läsa ett litet stycke för att ni ger ett bra exempel bland annat här på vad det här kan handla om. Och då har ni skrivit små berättelser i jag-form. Det är inte faktiska klienter i terapi utan det är någon slags sammansmältning av många ni har mött. Hon har jeans och kavaj och håret i hästsvans. Hur blir man av med den här känslan av att det inte blev rätt? Att livet inte är som jag ville att det skulle vara. Jag är avundsjuk på dem som har ett bättre jobb än jag.
Jag är avundsjuk på de som har barn som sover på nätterna. Och jag är avundsjuk på de som har råd att köpa en villa och slipper bo i en trång lägenhet. Dessutom känner jag att jag skulle behöva be om förlåtelse för att jag känner så här. Att jag måste vara tacksam över det jag har ändå. Att jag är tacksam också. Men jag trodde verkligen att livet skulle vara annorlunda. Det är väldigt... det är lätt att identifieras med den här känslan, den här livssituationen. Att det är någonting som inte är riktigt bra och att... Som ni säger också, någonting som man skulle vilja utveckla, någonting som man skulle vilja växa eller fördjupa. Ni tar upp en fråga om att många känner sig otillräckliga. Och då så poängterar ni att det är viktigt att som själavårdare inse att om det kommer någon och är verkligen plågad av sin otillräcklighet så handlar det egentligen om skam. Hur resonerar ni där, Kerstin? Det har ju blivit allt mer vanligt att försöka skilja mellan det som är skuld och det som är upplevelse av skam. Mm. Där man brukar säga att skuld handlar om någonting som man har gjort eller inte gjort, eller en överträdelse av något slag, eller kanske någon slags lagförbrytelse eller så. Och att det är någonting som man kan sona. Medan skam ju är en djupaste upplevelse av att vara fel. Som i sin tur kanske då leder till att man gör fel, men grunden är den här svåra och plågsamma upplevelsen av att man är fel. Mm. Och där är ju otillräckligheten en del av den upplevelsen. Mm. Förtäckt kan man kanske tänka att det är saker man har gjort eller framförallt inte gjort. Men det är en mycket djupare fråga. Mm. Vad det är att räcka till. Och på vilket sätt det kan gestaltas i vår samtid, vilka tankar man har om det själv, vilka förväntningar man har, och den här normalitetssträvan som ju kan ställa till det. När jag har skrivit om olika existentiella frågor i många år så är det en fråga framförallt som har gett genklang, och det är när man skriver och talar om skam just. Är det er erfarenhet också? Att skam är någonting som människor behöver prata mycket om? Ja, det känns som att vi i samhället har löst skulden på något sätt genom att vi kan förstå varför det blev så här. Vi kan liksom resonera oss fram till att det var kanske ingen bekräftelse när man var barn, eller det var svåra omständigheter och så. Så mycket har vi befriats från skulden. Och då är det som skammen har trätt fram istället. Och då blir problemet att vad ska vi gå med skammen? Den går inte att förlåta bort. Utan den handlar om att jag är fel. Och att gå med den här upplevelsen att man är fel hela tiden blir så tungt för människor så att det tycks vara ett stort inre problem. Man spelar ut någonting och så innanför är det jag räcker inte, jag duger inte, jag är inte tillräckligt bra för det här livet. Vad kan ni säga, vad kan ni göra för att hjälpa människor att lyfta av den här stora bördan, skambördan? Det vi har prövat, som först var en tanke kring sorgebearbetning, men som vi vart efter kom att tänka, men det här skulle man kunna använda mycket bredare i samtal. Det är ju den här triangeln som vi har konstruerat.
som vi då påstår är liksom en människas bärande existentiella grundkonstruktion. Och då tänker vi att den är en vägg som består av identitet, en annan vägg som består av relationer och liksom en botten som består av mening. Och det som är det kluriga med den här triangeln är att man kan börja i vilken vägg man vill, så kommer man ändå åt de andra väggarna. Och det tycker jag har varit en hjälp i samtal kring det här, att börja sortera att vad är det här för tankar egentligen och hur kan man relatera dem till den här bärande konstruktionen? Var går det att hitta i vilken vägg det här sitter? Jag hade ett möte bara nyligen med en grupp människor som lider av kronisk smärta, som har då ett antal samtal om att hantera smärta. Och så har de ett möte där vi tar upp den existentiella frågan. Och då prövar den här triangeln och sa, smärtan, vad har den påverkat mest? Relationerna, identiteten eller meningen? Det landade omedelbart på identiteten. Och plötsligt kom vi loss i samtalet, kände jag, tack vare den här lilla modellen. Och att det sen, vem är jag nu? Och så att smärtan blev ens identitet. Och i boken försöker vi komma fram till att om vi hittar en gestaltning eller språk för det här, så kan vi skapa en glipa mellan oss själva och vårt öde. Så att vi reser oss upp och säger, det är inte jag som är smärtan, utan jag är en människa värdefull som har smärta. Men ni tar också upp det här känslan av att jag vill inte prata om det, men det kanske är en tidigare skede i att man behöver komma en bit i utvecklingen för att orka prata om vissa saker. Kerstin? Men det är den här glipan som vi har velat formulera. Det här att om man är i en tankevärd om sig själv eller andra eller om ett sammanhang eller en svår händelse, så behöver man behöver liksom skilja ut sig själv från det, och det behövs en ganska liten glipa för att kunna liksom börja betrakta och kanske då betrakta det som skulle kunna vara vår berättelse eller min eller din eller vem det nu handlar om, och se att man blir liksom begriplig för sig själv. Att man kan förstå hur saker och ting hänger ihop, att de strategier man har lagt sig till med har ett ursprung och ett skäl till varför man nu är som man är. Mm. Det blir både mer påtagligt och att man får lite distans samtidigt. Lite möjlighet att betrakta. Ni skriver också om ett steg vidare efter att man har satt ord på det. Att man kan gå vidare och skapa eller gestalta utifrån det som har hänt. Vad skulle det kunna handla om, Lars? Det är ju det här att hitta ett språk som är större än bara att berätta, förklara, beskriva. Och då blir det ett existentiellt språk som vi hittar i konsten, musiken, poesi och drama. Men som också finns i många religiösa sammanhang, i riter, sånger, texter. Men också personligt, att man hittar en handling som på något sätt sätter in mitt öde i ett större sammanhang. Och när människor hittar språk så verkar det som man fylls av någon självkänsla och styrka. Och omvänt kan man säga, för att knäcka en människa så tar man ifrån henne hennes språk. Det var ju också den här smärtgruppen som jag reflekterade till nu. Det var, tror ni på Gud, frågar jag. Och då är det skilda uppfattningar. Har ni tänt ljus i en kyrka någon gång? Då räcker alla upp handen. Så vi har alltså ett gemensamt språk i att gå in i ett rum, tända ett ljus. Och vad berättar det? Ja, sorg, smärta, förtvivlan, ångest.
som får en gestaltning, ett språk. Och då blir, tror jag att det som händer är att man blir ett med någonting som är större. Den stora gemenskapen av människor eller den stora gemenskapen av liv. Vi har ju ett exempel här. Får jag läsa det? Ja. Nu ser jag hittar det. Hennes hår lyser i regnbågens alla färger. Kroppen har ju varit ett problem hela tiden, tycker jag. Man överensstämmer inte med något ideal precis. Man är ju inte dum i huvudet, man fattar ju hur det är. Man tänker nedvärderande grejer om sig själv också. Men sen en dag läste jag något som fick mig att tänka på att jag ju nästan hela tiden tänkte på att jag skulle vilja se ut och vara på ett annat sätt. Och där satt jag plötsligt och kände att jag blev så förbannad och tänkte att det är helt sjukt. Det är helt sjukt att jag har tänkt så här om mig själv. Det har hindrat mig hela tiden. Istället för att jag hade kunnat leva och göra saker. Det var då jag bestämde mig för att jag skulle ha en tatuering på armen som jag kunde kolla på så att jag aldrig skulle hålla på och tänka så där igen. Som en protest mot hela alltet med ideal och sånt. Och därför blev det nej med stora svarta bokstäver. Jag känner mig faktiskt väldigt nöjd med det. Vill du säga någonting mer om det? Du är inne, Lars, på det här gestaltandet, att man tänder ljus eller att man försöker hitta liksom en plats eller ett språk. Och det här är ju också ett slags språk, en slags, inte bara protest, utan det är faktiskt ett steg framåt. Mm. Man kan titta på det där nejet och hämta kraft ur det. Ja. Det existentiella rummet är alltså det är rum för livet, det är rum för samtal som kan lösa upp det här skavet. Vad krävs det av för att kyrkan ska kunna fungera i den rollen? Kerstin? Titta fram och tillbaka. Ja. Ja, men högt i tak tänker jag då, som ofta är i Uppsala domkyrka. Mm. Därför att menar du rent fysiskt? Ja, faktiskt tänker jag nog att vi behöver mycket utrymme för att få plats med alla tankar, alla erfarenheter. Och att vi också behöver, vi behöver snudda vid det heliga. Mm. Lars? Det heliga saknar väl kanske språk. Så varje försök att tala om det gör det lite mindre än vad det är. Så därför så behöver vi de här platserna där vi kan göra saker. Att riten, att handlingen får större plats. Mm. Och att förklaringen och teorierna ska finnas. Men på något sätt rummet för livet känns ju som det är kyrkans rum. Mm. Så länge inte vi står vid dörren och säger vad tror du på, hur tänker du, förstår du det här? Mm. Utan vill säga välkommen. Mm. Till det rummet där du kan gestalta det som pågår. Ett rum där vi också får påminna varandra om att vi är mera lika än olika inför de här frågorna och funderingarna och glädjen och sorgen och våndan. Vi är mera lika än olika och att vi kan. Ibland tänker jag att den här existentiella ensamheten som vi har att leva med, att det kanske egentligen är den största utgångspunkten för att kunna känna gemenskap. Paradoxalt nog. Och att det är, tänker jag, en av kyrkans viktiga funktioner att bereda rum för det. Bra slutord här i vårt samtal. Tack så mycket. Tack. Tack.